Det finns alltid en omvärld att förhålla sig till som organisation. Det betyder att det finns en gräns för hur mycket en arbetsgivare är beredd att investera i löneökningar. Att som chef förstå hur ledningen tänker kring lönebildningen, det vill säga kunskap kring lönepolicy samt den lönerevisionsplan som är satt för året, kan hjälpa till att förklara varför du har bedömt att en jätteduktig medarbetare ska ha 300 kronor. Ja, absolut. Själva lönen har en viss betydelse för hur tillfredsställda vi är med våra arbeten, men inte avgörande. Forskning visar också att själva lönehöjningen ofta ger en relativt kort motivationshöjning. Ju bättre du känner till din medarbetares drivkrafter, desto bättre förstår du på vilket sätt du kan belöna henne. Detta i kombination med vilka möjligheter din organisation ger dig med att använda andra medel än enbart lön till att belöna. Vissa organisationer använder sig av extra semesterdagar, kompetensutvecklingsinsatser, specifika förmåner, extra pensionsinbetalningar, friskvårdsersättning, bonus eller resultatlön.